Picknicken är fet och satt. En känslomänniska vars största glädjeämnen är mat, dryck och skämt. Som älskar den normala, stillsamma och familjen. Han är ingen fantasimänniska. Han är människovän. Ingen lilla typ. Och sällsynt bland skalder och dramatiker. Men desto mer vanligt förekommande bland romanförfattarna. Kroppsform och själsanlag. En av alla dessa bisarra böcker. Läsning av bisarra böcker kan ge bisarr kunskap som kan verka känslig för stötande personer.